Hej och välkomna allihopa till Dunder spelar och en annorlunda video. Jag vet att jag gjorde en sån här video för väldigt länge sedan på Dunderhumor Extra. Alla som har hängt med alltså så länge sedan Dunderhumor Extra och Dunderhumor Dagarna vet att jag gjorde en video där jag gick igenom lite märkliga kommentarer och sånt där. Och vi får ju supermycket kommentarer. De flesta är ju, alltså det ska jag vara tydlig med. Jag älskar det stöd vi får av er och den feedback och den jargong och stämning vi har i kommentarsfältet. Det är väldigt sällan liksom elaka grejer, och det kommer inte vara så mycket elaka kommentarer, men det är, jag har fått leta efter liksom konstiga och märkliga och ibland elaka kommentarer, för att ni sköter er så himla bra, vilket gör mig superglad. Men i det här avsnittet, och vissa av de här kommentarerna är ju förstås tagna ur sitt sammanhang, jag vet det, men det här är kommentarer som är ganska märkliga, som är väldigt roliga, som jag har glömt bort. Jag har fått gå tillbaka typ ett år, men vi ska ta en titt på dem nu. Okej. Okay. Andreas är dum i huvudet. Okej, okay, för det första, tack för feedbacken. Jag vet inte vilken video det här är ifrån, men jag kan ju till dig då, Axel Eriksson. Andreas har börjat plugga nu, så förhoppningsvis så blir han lite mer utbildad och klipps kanske. Jag hoppas du kan lugna ner dig, Axel, att det känns tryggare nu. Hannes Dahl kliver in här med lite feedback. Ska vi se vad han säger. Bajs. Tack, Hannes. Är det något fel att vara barn? Nej, det är det inte. Jag har varit barn. De flesta jag känner är ett barn eller har varit barn. Så det är ingen fel alls, tycker jag. Jag tycker det är jag kan inte ens hålla masken. En kommentar från Hugo här. Ska vi säga. Adrian, snälla, kan vi gå på bio och se den nya barnfilmen Satanister i klister? Ja, varför inte? Har du ingen att gå med? Då tycker jag absolut att vi ska gå tillsammans och se Satanister i klister. Jag har hört att det ska vara väldigt bra. Ska vi se den i 3D eller inte 3D? Du får skriva till mig och säga vad du tycker. Swigabbe. Så jävla cringe. Jag vet ju såklart vad cringe betyder och vad det innebär. Men är det något ord som jag tycker ungdomar överanvänder, så är det cringe. Allting är cringe. Det är liksom, jag har ju släktingar och känner folk som är yngre. Och allting är ju cringe hela tiden. Den där videon är cringe, den där YouTubern är cringe, min mat är cringe, min mamma är cringe, min hamster är cringe. Allting är cringe nu för tiden, jag förstår inte. Det här var säkert cringe. Kolla i kommentarerna, någon har kommenterat att det här var cringe. Återigen, värdefull feedback. Jag älskar att få feedback. Joel Lindblad. Jävel. Tack. Jag känner någon som heter Anna-Karin. Nice. Känner ni någon som heter Anna-Karin? Varför skriver ni inte? Skriv i så fall, berätta. Min klass fick en ny lärare som heter Walter, men innan vi fick se honom så kom hoppet om att Walter i Dunderspelar skulle börja på min skola. Kan ni tänka er Walter som lärare? Eller som... Jag förstår att det blir... Alltså jag hade velat se en Walter som lärare också. Hej, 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 hey. Kan du också skrika? Det där var ju ingen skrik. Mamma, jag var 200 liken. Är du stolt över mig nu? Jonas Berntsson, jag kan inte tala för din mamma. Jag kan inte... Men, Jonas Berntsson, jag och min mamma är väldigt stolta över dig. Till den 200 liken. Jag vet inte vilken video det var. Det var 2 månader sedan den här kommentaren. Men Jonas, vi är det. Vi är stolta över dig. Vad är det för skitspel jag kollar på? Du, det här användarnamnet för övrigt, Anal. Superfyndigt. Hörru du, Anal. Det där är... Du ska inte hata på... Vänta, det var inte hela kommentaren. No hate. Okej. Det var inget hat. Då har jag ingenting att komma med. Här från Vink Zäta som kommenterar:
Otto is a bitch. Vem är Otto? Åh, stackars Otto, vad har han gjort? Jag ställer mig inte bakom det här. Jag skulle, alltså Otto, om du kollar på det här, Otto. Nej, Otto är ingen bitch. Faktum är att Otto, om du kommenterar den här videon så kommer jag fästa din kommentar högst upp. Så mycket betyder du för mig, så mycket betyder ditt stöd för mig. Ingen ska hålla på och kommentera om att Otto är en bitch. Sluta upp med det. Hampus Svensson kommer med de där stentuffa och svåra frågorna. Lägger pandor ägg? Och det är också en sån här grej. Känner ni någon som heter Anna-Karin? Ja, men kommentera då i våra kommentarer. Vad skulle ni annars göra det? Undrar ni om pandor lägger ägg? Ja, men kommentera på våra videos då. Vad skulle ni annars göra av den frågan? Återigen, feedback, uppskatta sånt. Raka dig. Får göra klart videon i alla fall. Nej, så där kan jag inte det. Kanske bara cringe. Just det, jag vet inte om ni kommer ihåg det. Ni som har varit med på Dunderspela länge kommer ihåg det här. När vi spelade Garry's mod, jag kommer inte ihåg game modet, men vi körde Garry's mod förut. Och vi skämtade, speciellt Walter, väldigt mycket om Skåne. Vi gjorde skånsk dialekt, försökte åtminstone, det är klart vi är dåliga på det. Men vi vill bara på att narras, skämta med mycket kärlek och glimten i ögat som det är på Dunderspela om Skåne. Och vi fick så arga kommentarer om våra Skåne-skämt. Vi hade inte kunnat förvänta oss så arga kommentarer. Så jag tänkte vi tar en titt på några av de här arga kommentarerna. Käften. Ni säger inte så om Skåne, era jävla idioter. Kommer inte subba på er längre. Så vi tappade till med prenumeranter där. Tydligen för att vi skämtade om Skåne. Är också på temat arga. Vi har förelämpat folk med anknytningar till Skåne. Jävla idioter, min mamma är från Skåne. Riktigt fittigt av er alltså. Har alltid älskat er, men fan heller nu. Alltså jag kommer inte ens ihåg vad vi sa. Vi skojade bara. Förlåt. Och ni vet hur jag varit inne på att vissa saker, ja, men det finns inget annat ställe att berätta det än i kommentarerna på en Dunderspela-video. Gustav Leb Lundberg är en lirare som vet sånt. Han går in och delger så här viktig information som vi vill ha i kommentarerna. Ni vet att man kan steka potatis. Potatis, potatis, potatis. Tack Gustav. Wolfie. Man blir alltid glad när Wolfie, my boy Wolfie, är i kommentarerna. Som skriver, ni är sämst. Fan. Så, där har ni det här. Jag vet inte vad man säger, alltså. Det är såklart någonting som jag kan göra oftare om ni vill det. Jag tycker sånt där är superkul. Jag tycker alltid det är kul att göra saker som är på något sätt med och mot er. För att det här är ju kommentarer från er. Vissa var lite griniga, vissa var lite sura och vissa var lite elaka. Men många av dem är ju bara roliga. Och återigen bara en stor eloge och ett stort tack till er som håller så god ton, vänlig ton. Och bara är allmänt positiva och schyssta i Dunderspelars kommentarsfält. Sånt är väldigt viktigt för mig och sånt gör mig alltså på riktigt väldigt glad. Och nu börjar vi ju närma oss 50 000 prenumeranter på Dunderspelar. Och jag har ingen idé just nu på vad jag ska göra för 50k special. Vi i Dunderhumor och Dunderspelar har ju varit notoriskt dåliga på att aldrig göra något, vad ska man säga, fira någonting med specialvideos. Så har ni någon idé på specialvideos som ni vill se, kommentera det och all typ av feedback på det här, kommentera det och kom ihåg, Otto är inte en bitch allihopa, så syns vi snart igen. Toodles!